Om du inte gör om den till målpunkt och sen flyttar på den, då flyttar du hela din... ditt... Så. Uppfattat. Ja, jag satt den som mål nu. Sumos, du får se till att fylla på lussekatter tills dess att vi kommer tillbaka. Jag skiter i att det är november och att vi befinner oss i främmande land. Lussekatterna ska vara på bordet när vi landar. Bekräfta att ni har valt enkel i alternativet grupp-enkel på robot 4 målval. 2 bekräftar. 3. 4. Bekräfta att ni har valt attack under vapenväljare. 2. 3. Fyran. Ja, fyra. Hörde du inte. Jag glömde trycka ner knappen då. Hur var det nu? Fanns det något flodljus till instrumentpanelen? Jag har ju bara... Visst var det inte det som fanns? Så. Jo, inte till själva panelen. Alltså, till du har på sidan. Du har sidorna har du. Okej, ja. Nej, men då har jag så ljust som det går. Ja, det är... Annars har vi left alt L för lampa på muspekan. Fick lampa. Ja, just det. Alla klara att starta. 4. 2 klara för taxar. Last. 2 robotar. 2 sjömålsrobotar. Vältank. Redo när du är det. Ettan taxar. Fråga, vi kör rotestart va? 2 taxar. Nej, vi startar väl fyrgrupp. Okej. Okay. Hur många sekunder separation vill du ha? 2. Dash 3-1. Copy ready. Clear the taxi to runway 25. I see a bad moon rising. I see rubble on the way. Kom ihåg att ställa starttrim. De är ganska tunga nu med de här. De är rätt tunga robotar. Inte så far. Okej. Okay. Nej, var det alltså, 200 kilos springbike? Dash 2-1. Unable to clear for takeoff. De har ju bränsle för att flyga också. Ja, precis. De väger till mer. De väger väl typ 500 kilo styck, men de har ju vingar de med. Just det, det är sant. 2 i position. Dash forward 1. Unable to clear for takeoff. Slår över till nav. 3 i position, slår över till nav. 4. Max mil, brännare, 3, 2, 1, släpp över oss. Gå 90, ungefär 90%. Ja, jag har gått ner lite mer. Ja, ja. Jag har
visuellt på tvåan. Ettan syns knappt. Ja, ettan har stuckit iväg långt före mig. Okej. Okay. Det är någon som ligger i mitt kölvatten. Det är inte jag. Ja, nu när du bromsat in lite så... Jag behöver gå lite närmare. Otroligt starkt månljus, men det, ja, det lär ju behövas. Jodå, nu ser jag tvåan. Eller ettan. Fyra, har du mig visuellt? Yes, fyran är sadlad på dig. Två är redo att svänga mot brytpunkt två när helst du vill. Jag har tvåan men inte ettan. Har du tvåan så är det gott nog därför att jag har ettan. Jag börjar svänga mot brytpunkt två. Ja, nu har jag ettan. Någon av er har radarn på, va? Macke. Nej. Men vi är belysta tror jag. Ja, jag får en belysning från klockan ett ungefär. Ja, ah, jag fick en bakifrån också. Som jag inte... I tvåan jag fick! Jag blev belyst i tvåan! Växer. Ja, nummer två shooter, vad händer? Det var ett sammanövrering där. Ja, jag får lite rubber banding på trean. Fattat. Ja, om du kallar en lugn sväng efter ettan för våldsam manövrering, då behöver du och jag prata om vad flygning innebär för dig egentligen. Det är inte direkt en Airbus det här. Jag tycker jag ligger i en rätt lugn sväng och där ligger ju tvåan precis bredvid också. Alltså de orden, innan 37 började sina operationer så hade shooter ligger kvar vid ettan varit ord som aldrig har hörts förut. Jag tror bara Iko är nog den enda här som kan uppskatta hur sant det uttalandet faktiskt är. Jag börjar bli imponerad nu. Ja, länge sedan jag fick träna på formationsflygning. Alltså känslan när man blir bländad av månljuset i floden, alltså reflektioner i floden. Precis som på riktigt. Tvåan kommer släcka ljuset så fort vi ligger in mot brytpunkt två, bara så ni vet. Ja, det är läckert. Det här var faktiskt läckert. Trean, kan du bekräfta släckta ljus för tvåan? Bekräftar. Uppfattat. Jag släcker jag med det här så här. Nej, Pia, flickan. Bad Moon Rising finns inte kvar i Walkmanen. Jag har i och för sig lagt till en ny låt. Den bryter lite mot tidsandan, men det är den värd för att den är så bra. Men det är ytterligare en instrumental hit, så att säga. Men jag har insett att låt nummer två oftast är den låt som jag anfaller till, så... tänkte jag att då ska den låten vara lite mer aggressiv än Great Balls of Fire. Alltså det är fan läbbigt att se en Viggen bredvid sig bara som en skugga. Det är lite... Ja. Ja, det där är en jäkligt tight formation. Famous last words. Ja, jag tror inte Vision har glömt bort det tillfället om jag ska vara helt ärlig. Nej, men Iko har skött sig riktigt bra. Är det någon som har skickat in i det? Waffle. Waffle skulle visa exakt hur nära han kunde flyga. Det slutade med att två flygplan blev ett. Och det blev en väldigt kort flygning därefter, därefterifrån. Vi var tvungna att ta om hela
uppdraget, därför att därefter så dök en F-15 upp som inte skulle vara där. Började skjuta på mig och Airfix. Och jag blev nedskjuten det första som hände. Jag korrigerar kursen lite norrut. Jag har fattat. Alltså jag har tappat viss eld på er nu, fasen. Shurer bekräftar att navigeringssystemet har en drift på bara någon kilometer som mest. Jag befinner mig rakt över ön nu och den säger ändå att jag har 2 kilometer kvar, så driften är helt inom acceptabla ramar. Ja, min är på växlar precis över till waypoint 3. Samma här. Ja, drift verkar helt okej. Nu, växlar ut till 3. Vad är ni för höjd? 340 ligger jag på. Det börjar bli dags att röra sig neråt snart. Ja, jag tänker jag går ner. Ja, jag dyker igen. 500 passerar jag där. Då Dan, du kan plocka fram popcornen nu. Ska jag slå på belysningen och se om du hittar mig igen, Vision? Jag tror att det är kanske bättre om tvåan gör det. Jag tror ni är längre ner och därför inte vi ser er. Det kanske är det. Låg mot havet. Jag planar ut. Shooter har tagit på belysning. Jag har viss eld på... Klockan 12. Klockan 12. Men Airfix bromsade lite för hastigt där, så jag kom lite för snabbt, men... Jag har inte rört gasen. Vet inte riktigt var vad som hände i sådana fall, men... 100 meter, 80 meter, 70 meter, 60 meter. Där planar vi ut på 55 meter. Okej, okay. Jag tror att det är Airfix jag har visat. 85 meter, 70, 65 planar ut. Där, 60. Ja, det är du som ligger precis bakom mig, var tvåan. Ja, det är det. Ja, man ser ju 2 rökplymer mot månljuset där, så att... Jo. Ja, det är röken man ser. Kom ihåg att lita på instrumenten främst när ni flyger över vatten. Tittar ni rakt fram utanför rutan så kommer ni bara flyga rakt ner i bat förr eller senare. När kan vi slå på radarn? Det gör vi vid... Okay. 4. Okay. Lite högt, 85 meter. Så vid brytpunkt 3 så splittar vi. Ja. Yeah. 70 meter. Nu har jag övergått till att flyga på autopilot med bara 3 rörelser. Jag har 4 med. Ja, kan börja smyga upp på dig här. Ja visst, ja, jag är väldigt stabil nu. Korrigera svagt vänster. Ja, piraterna har angripit civila fartyg redan. Nu ska vi sätta P för. Herregud, så tajt. Oh man, det här är... Print screen. Print screen. Verkar som jag glider från ettan lite. Ettan, vad har du för fart bara? Tillräcklig. Det där hjälpte inte. Så vi är nog ett rad. 850 km i timmen. Ja, för att då ligger jag ändå rätt okej på den punkten. Jag ökar lite fart. 850 ska jag försöka komma. Ja, cirkus.
Höjd 60 meter. Höjd 60. Höjd 65. Men det funkar det då. Är det någon som har någon aning om varför bunken kan tänkas vara ett fult ord och i sådana fall i vilket språk? Frågar åt en vän. Höjd med 10-13,3 för övrigt. 10-13. Jag står där på. Då har du QFI. Ja. 10-13. Jag är glad över månljuset, för det är verkligen det enda jag ser över havsytan just nu. Allt som inte belyses av månljuset ser jag inte. Korrigerar svagt vänster. Jetströmmen. Framförallt vill jag inte att mina robotar hamnar i en jetström, för det vore tråkigt. Dubbelkollar, vapenväljare, attack och... Jag ska se. Grupp är inte vald, enkel val. Serie är vald. Så, nu är... datorlampan släckt här också, så jag sitter i komplett mörker och flyger. Jävligt stämningsfullt kan jag bara säga. Korrigera vänster. Tio mil. Oj, det här var en lång sträcka. Ja, det var det sannoliken. Men fördelen... Ja, fördelen, jag tror det är säkra där ute. Fördelen är ju att det är inte särskilt troligt att våra motståndare förväntar sig ett låghöjdsanfall över det avståndet heller. Ja, 95% bränsle, så att jag har gott om bränsle. Jag ligger på samma mängd. Samma här. Yes, 494. Det är liksom behagligt och rofyllt. Besked från underrättelsetjänsten. Radarhorisonten mot en Nunchuka på er flyghöjd är cirka 3,2 mil. Ja, det är nog ganska lagom för Waypoint 4 är ungefär 3 mil från målet. Kul för fienden. De kommer att se någonting på sin radarskärm och sen så kommer de att se 8 saker till på sin radarskärm. Hela vänster igen. Alltså jag vet att Ico och Vision finns där bakom, men jag ser er verkligen inte. Ah, ni är vid sidan av oss, det är därför. Mm-hmm. Vi flyger jämsides. Okej. Okay. Det är ju i och för sig inte negativt, bör jag kanske tillägga.
Då borde ni se att tända stjärtlampan där för er så att ni ser var jag är någonstans. Är ni klockan 3 eller 9 eller? 9. Ah, yes, jag ser den. Som en sjölantärna. Vi håller på att gå förbi, så jag tror jag drar av lite på farten. Jag ligger nästan 900. Drar ner till... Vad för gas? Drar ner till 90%. Spännande. Kul att man ser. Jag behöver dra på lite. Jag börjar komma lite för långt bort från Airfix. Men sen jag laddat obetydligt annorlunda än Airfix också för den delen. Det här blir lite intressant om vi ligger till höger och mer och vi ska bryta vänster sen. Big mama's ass! Ni ska bryta höger, ni ska gå någon ut. Så bra, okej, vad bra. Det hade varit kul att köra en fetch weave annars. Lura radan. I mörker, ja. Nej, men det... Alltså det här är nästan för organiserat för att vara 37. Det är mycket som kan gå fel fortfarande. Ja, jo, precis. Vi har ju en väldigt avancerad gameplan för att vara oss, liksom. Alltså, lite beroende på hur det här går så kanske vi behöver lägga fram förslag om nytt call sign till IK. I sådana fall så kommer Jinxer bli mitt förslag. 30 kilometer. Nej, men Iko och Wofflan är faktiskt två personer jag inte ens försökt föreslå nytt callsign till, bara för att jag respekterar deras flygförmåga hittills i alla fall. Men det är också för att ni sysslat med det så mycket längre än vad jag har. Ja, det är väl 2 år, tror jag. Så det är inte jättebra. Ja, 1,5 för mig. Det är nästan lite mer än, lite under 1,5. Jag har haft det i 2 år drygt, men det tog ungefär 1,5 år att bara samla på sig all perifernalia. Ah, om det är det som är vad vi snackar om, då har jag haft DCS väldigt länge. Det är bara det att jag har haft Black Shark, jag har haft A10C, men jag har fan aldrig rört dem. Jag satte mig A10C en timme när jag köpte det, och sen så var bara, nej, det här lär jag mig någon annan gång, och sen hände det inte. Sen köpte jag Flaming Cliffs, och Flaming Cliffs spelade jag heller inte, vilket är jättekonstigt. Det var att så här i efterhand så vet jag att hade jag bara vetat att servrar som Honkit att War hade funnits, och att jag där bara kunde hoppa in med en F-15, bara jag lärde mig den någorlunda, då tror jag fan med att jag hade startat med DCS mycket tidigare. Men å andra sidan... Jag är lite sugen på att skaffa EL2 igen faktiskt. Den nya. Bodenplatte. Ja, eller EL2 överhuvudtaget. Jag har inte varit med på den nya omgången. Bara alltså, Battle for Stalingrad kan jag rekommendera dig att plocka upp på en rea någon gång. Mm. Men flygplan, alltså, det är verkligen en trevlig upplevelse. Men jag skulle inte säga att fysiken är... 5 kilometer, börjar bli dags. Ja, så cut the chatter to accelerate to attack speed. Ska vi göra det? Ska vi lägga oss på zon 1 eller? Det är ju en. Ja, nu hamnade jag i någons kölvatten igen där. Så, nu går den över till waypoint 4. 4, då går vi till 4. Ja, ska vi se. Bekräfta 4:an. Oj, nu är de nära oss på vänster sida här. Ja, jag svänger vänster. Jag är på dig. Fyra, oj, hoppsan. Jag går upp till vänster om Airfix. Hoppas på att undvika den där infernaliska jetströmmen bara. Ja, när vi är framme på 4:an så naturligtvis så delar vi på oss ytterligare. Ja, det var 500 till 1000 meter. Ja, typ någonting sånt.
Bara så att man inte... Så att robotarna kanske inte väljer samma mål. Ja, precis. Men nu går jag höger. Fyra går höger. Fattat. Nej, men jag skulle gå vänster om Airfix gick ut helsiken. Trean, vad läser du för höjd nu? Du ser ut som ligger väl... 65. Ja, nu är det typ 8 km kvar till waypoint 4, för att man ska hinna ställa om den till tills den är den som gäller, så tror jag att det är dags att gå upp på höjd nu och radar på. Går upp. 4. Vilken höjd pratar du om då ungefär? Jag är uppe på 5 meter, vilket är lite högt kanske. På 300 kanske. Så. Ja, nu har vi mål 5. Och vad ska vi säga? Jag går mot mål. Hens 4 går mot mål. Där är ping. Ska vi se vad vi har på. Jag har precis. Jag har 3 mål i sikte på radarn. Anfall riktar mot målet, är i räckvidd, skjuter, satan, jag tror jag. Undan manöver, full gas. Robotar iväg. Snart. Fyran Bruiser times 2. Tvåan Bruiser times 2. Viker av. Viker av. Jag skjuter. Fällast. Ser i alla fall 4 Bruisers på väg mot mål. Där 5, 6, 7, 8 Bruisers. Gott så. Shiver har problem med sin track IR. Ja, det var robotarna. Träff på ett fartyg. Oh shit, är det där de redan? Jag har visuellt på målen. Är kanske farligt nära. Ja. Det är på 2. Ja, B6 var uppsamlingspunkt, och va? Och två till på väg igen. Nej, har de valt någon annan? Ah, shit. De missade. Nu ska vi se. 4 robotar missade. Satan. De där då? Ja, nej. Luftvärnsrobot på väg. Nej, eller kanske en sjömålsrobot. Nej. Jag har målradar som söker efter mig, men den tappade mig precis. Men den där på väg mot då? Shurer är på väg mot... Du, Vishan, du är precis över... över fregatten där. Nej, jag hade dem... Du kanske ska försöka ge dig iväg därifrån så att du... Ja, jo, jag är på väg. Nej, men alltså, jag såg dem. Jag hade dem inom synhåll, men... jag är på väg bort nu. Ah, fan också! Helvete, varför glömde jag bort det där? I hög fart. Fyran läser 25,5 mil. Jag hatar den där buggen. Ja, korrekt.
För de av er som undrar vad det är som händer på min skärm just nu, när man kopplar ur Track IR så kan det ibland påverka kontrollerna. Flyga inåt land, de har varit rekordsvärt igen. Så. Får vi se om vi kan... Nu har jag Track IR i alla fall, vi får se hur planet sköter sig. Nav. Beräknat 4 km avdrift. Jag borde bara kört utan Track IR-en. 500 meter höjd, tror jag. Alltså det värsta är, jag fattar inte ens varför den här buggen finns. Alltså ska inte de där gå pitbull? De där robotarna ganska fort. Ja, de är pitbull så fort du... Ja. Eller, nej, det är de ju inte. De tänder väl inte direkt. Men alltså att de inte... Jag förstår inte hur de kunde missa. Det var ju liksom... Ja, här. Okej. Ha det gott, hej. Hej. Yes. Så, då har vi oss på plattan rakt här. Och så spolar vi framåt lite. Det tog ju oss ett tag att starta. Fyrgruppen befinner sig just nu här. Och vi kan väl öka till 8 gångers. Då kan vi se hur formationen om än lite lös ändå faktiskt flyger. Ja, Jonathan där eller Twitch. Du borde hitta en länk under lägesrummet. I gotcha. Yes, vet inte hur mycket fördröjning det är för dig, men ja, i alla fall, vi har jäkligt samlad formation här bort mot Bullseye och Brytpunkt 2. Samtidigt verkar MiG-21or och Su-25or ha jäkligt roligt på vår gamla lekplats där borta. Vi kan faktiskt gå över dit och vi hade en frogfoot här som anställer enorm skada på fienden. Verkar anfalla en lång konvoj där också. Men alltså hans lista över kills är hiskligt lång. Samma sak med att alltså de två frogfoot som var uppe fick jäkligt mycket träffar med sina vapen. Alltid något. Men vi hoppar tillbaka till oss som just nu befinner oss över havet. Vi har inte det riktigt... Det ska vara 4 stycken blå frog. Det är bara 2. Ja, jag såg att det bara... Jag såg bara 2 på min skärm i alla fall. Sen... Här har vi i alla fall innan Ico och Vision började gå mot vår... upp jämsides oss. Men som ni ser så... Det var liksom inte en manöver som gjorde det, utan det var... kontinuerlig flygning där de kort och gott ökade farten. De gjorde det hela. Och så har man fighten där bakom som en backup. Vi ökar takten lite till 10 gånger. Och här har vi också en av anledningarna. Vänta, det här vill jag pausa och se om vi kan få in. Det kommer ta ett tag därför att man måste gå igenom hela jäkla listan tills man kommer till fartygen. De brukar vara längst ner. Jo då, här har vi då en kryssningsrobot som precis har avlossats från våra målfartyg mot fraktfartygen då. Så, men det verkar också som att fiendens ytstridsgrupp inte vänta sig ett flyganfall, utan de bestämmer sig helt. Vi kan faktiskt behålla den här vinkeln i resten av titeln. Vilket fartyg var de sänkte? Var det Lord HH eller var det Axis Sally? Lord HH. Och här passerar då fyrgruppen vår egna ytstridsgrupp. Bellatrix Lestrange, Cruella de Vil, The Fairy Godmother och Cersei Lannister. Jag har en känsla av att vi slåss för fel sida. Are we the bad guys? Det är ju bara de civila fartygen.
Mol 9, ah, förlåt, mitt fel, du har rätt. Elvis, Herzog, Sylvester, den första Elvis och den sen... Jag kan inte ens uttala det där, tänk att jag ska försöka. I alla fall, vi har ytstridsgruppen här i närbild, de tre röda boxarna ni ser här nere. Så... Och fyrgruppen ännu intakt. Inga haverier ännu. Här bryter tvåan, eller trean och fyran för anfallet. Så, lite synd att jag inte kan flytta... man kan göra så också. Men, vi har en tillräckligt bra bild över anfallet här i alla fall. Trean och fyran. Jag undrar om det inte var er attackprofil som gjorde att ni missade era robotar kan avfyras i fel vinkel. Medan jag och Airfix kom ju in i princip perfekt mot fartygen, så att säga. Det här avlossar jag och Airfix. Så där borde vara mina robotar eftersom de ligger lite efter. Och här har vi Airfix-robotar. Ico avfyrar sina robotar. Vision har också avfyrat sina robotar där, men det här ska bli intressant att se. Ska vi se om jag kan få en bra vinkel för robotträffarna också. Så här börjar Airfix-robotar söka in sig mot Graf Istvan Bordomir. Träff, sänkning. Mina går mot Herzog Bordovar den tredje. Träff och sänkning. Så då finns det bara tsaren kvar. Och robotarna verkar inte kunna hitta målet. De verkar vara rätt fulla om jag ska vara ärlig. De letar ett tag där. Sen så har vi Vision som flyger hiskligt nära. Om den där... Och där har vi en luftvärnsrobot på väg mot Vision. Ja, precis. Jag såg en robot gå iväg där. Jäkligt nära! Han hade tur. Jag vet inte, jag såg att det blixtrade till faktiskt. Ja, jag hade tur igår, så... Men här har vi då robotarna som helt enkelt bara fortsätter sin maka flykt. Sen så befinner vi oss väldigt... Nu ska jag bara scrolla uppåt här. Där har vi mig. Vi befinner oss jäkligt utspridda här, alltså. Iskligt utspridda, för att det är så. Här... Jag var ärlig att säga att jag fick... Här kan vi se vad som händer med mitt plan när Tracker-Jaren kopplas ur. För här har vi stabil flygning. Och här kopplar jag tillbaka Tracker-Jaren. Oj. Jag är arg på mig själv. Det var därför jag tappade humöret. Därför att jag visste att det här var en bugg och jag kan flyga utan Tracker-Jaren. Jag tycker inte om att göra på det viset, men det hade... Men Tracker-Jaren då? Var batteriet slut igen, eller? Nej, alltså Tracker-Jaren fick bara den här orangea skenet som gör att den inte hittar någonting. Och då brukar det lösas genom att man bara pluggar in och ut den igen. Men då måste man stå på marken eller utan att programmet är... Alltså det är någonting, jag tror att du har helt rätt i, för om ni tittar på min flygning här, den är inte naturlig. Det är svårt att få ett plan att bete sig så här. Crazy flight. Dessutom så har vid det här laget svängt om nästan helt och hållet, så... Ja, nu råkade jag gå tillbaka till början, men i alla fall, vi ska ta en titt på Airfix då. Så ska vi se hur det gick för dig när du skulle landa. Inte för att jag tror att det gick något fel, men så att vi har lite closure på den här. Där hade vi en liten fin S-sväng där. Ja, där jag var ju upptagen de där robotarna, så jag insåg att oj, jag var lite för nära här, men jag kom in rakt på banan nästan, så det var lite S-svängar för att blöda bort farten bara, och så ställen och landa. Föll ner ställen och landa. Det var den barntillåtna versionen, hörde jag där. Ja, precis.
Jag kommer mycket väl ihåg den andra versionen. Och sen så har vi IKs landning där, ja. Nej, men det är väldigt frustrerande att krascha över någonting som... ...som man inte har så där jättemycket kontroll över.